Varmt välkomna till lite cupfinalavsnittet av Sportklubben. Idag har vi vapenbröderna, eller vad säger man? Vapendragarna, Axén och Nordin här. Så vi ska självklart snacka upp söndagens match mot IFK Göteborg. Ni har precis tränat på trängen, andra passet på trängen den här veckan. Idag var andra pass, idag var planen mycket, idag tränar vi på A-plan. Idag var mycket bättre än B-plan tycker jag. Idag så har det sett väldigt bra ut, de två senaste träningarna har sett väldigt bra ut så. Vi laddade. Mm. Det är flera som har sagt. Jag pratade med Robban, målvaktstränaren, och Nordin sa det tidigare i veckan att men lite annat bett i. Märker man så tydliga skillnader från träning till träning? Liksom? Ja, det gör man. Vi har haft en period när vi inte har haft så bra träningar, och det är mycket beroende på att vi har haft många skador. Mm. Ja, då är det svårt för oss som redan är tunn trupp att få bra kvalitet på träningarna. Och, samtidigt har det varit mycket matcher tätt, så att det har varit svårt att få bra kvalitet. Mm. Men jag har ju sagt hela tiden att jag tycker att det går åt rätt håll, och de här två träningarna känns det som att nu börjar närma sig någonting där jag vill att det ska se ut som det ska göra helt enkelt. Mm. Vi har ju haft ett väldigt tydligt upplägg dagen före match, nu är det två dagar visserligen, men skiljer sig någonting? Cupfinal kontra en allsvensk match? Mm. Nej, vi kör samma upplägg hela tiden för att det handlar mer om att vi ska höja upp kvaliteten än att vi ska göra något annorlunda. Mm. Ni två, ni har en lång historia ihop. När träffade du Alex första gången, Norge? Jag måste tänka, vad är det nu? 2000? Nu är det 2015. 13 år sedan kanske, var mer. 14 år sedan. Fort, men det känns ju som man är 50 år. När flyttade du från, du kom från Eskilstuna ju. Ja, jag kom ju hit spela i ÖSK tills jag var 17. Sluta spela 17 och 20. Så började hos dig 20 va? Ja, jag vet inte. Var 20 eller 21? Osäker, men vi har nog, alltså, jag vet inte, det är nog många år. Mm. Minns du då, när du sprang på den här joggen första gången? Ja, det minns jag. Det var någon som berättade att Nordin skulle komma och träna, och han var rätt så, lite småtjock som kom ner, men man såg direkt att det var ett bollgeni typ, men rörde sig väldigt lite och så att men vi tänkte att vi får jobba igång honom, så kan det här bli rätt så bra liksom. Så vi hade inga stora förväntningar, men däremot förhoppningar då. Mm. Du har ju pratat om i något program vi har haft om att det går inte att behandla alla fotbollsspelare lika, för alla är olika liksom. Hur skulle du beskriva din relation med Nordin? Kan du ställa liksom, kan du vara på han mer än vad det är med andra spelare liksom? Ja, det är där folk inte tror att man är, men det är klart att man är, jag vet exakt, och jag kan se på 100 meter vilket humör han är på, fast han försöker lura mig så kan jag se det. Jag vet ju vilka knappar man kan trycka på för att man måste få igång och så vidare, men också samtidigt när man inte kan göra det för att det blir åt andra håll och sådär typ, så att man har lärt känna Nordin under den här resan, och han har tagit otroliga steg, och det där liksom är så rätt roligt att från att han hade svårt i början på våra träningar, inte så att han inte platsade, men att han hade svårt, till att han har tjänat de pengarna han har gjort och gjort de matcherna han har gjort och haft den här höga kvaliteten i allsvenskan, så är det klart att det är superroligt. Ja. Mm. Känner du igen den här relationen, att han har bra koll på det och ser hur du mår och du tänker? Och så? Ja, ja, men om det är någon tränare som har gjort det, så är det ju Alex. Mm. Som är så. Sen är det ju, när han säger det är roligt att han säger att jag har tagit sådana steg och grejer, men de stegen som jag har tagit är både positiva och negativa om man kollar fotbollsmässigt. Liksom. Nu är det klart att jag har tagit stora steg som människa, så där, men de stegen som jag har tagit som människa kanske man tappar lite fotbollsplan, att det är dumhuvudet liksom är borta på något sätt. Det var det dumhuvudet som var bättre eller fotboll liksom. Har det förändrats tycker du själv, alltså sen det här, det var ju en stor grej med ditt spelmissbruk och efter det, har du blivit lugnare på plan tycker du, eller? Alltså rent snackmässigt? Ja, kanske att jag har tappat det här lite aggressiva, det här galna, eller tappat har jag inte gjort. Det här är ju svårt, det här med spelberoende var ju svårt, att man letar efter saker liksom som efteråt, hur man ska hitta en väg att gå när man har levt så mycket, alltså med det så länge. Mm. Så men nu börjar jag hitta tillbaka till det här, till mig själv, det här aggressiva liksom, som måste ha. Det är inte så svårt att plocka fram aggressiviteten på söndag, kan jag tänka mig för dig. Nej, absolut inte. Det är ju där som är, det ska inte behövas någon cupfinal för att vara, det ska vara vecka in, vecka ut liksom. Mm. Och det har saknats nu, och mig
framförallt och mig nu. Förra hösten var jävligt bra, men sen har man fått en liten dipp nu. Just med det. Det är där jag tror tycker det saknats. Det är den här aggressiviteten. Mm. För drygt ett år sedan åkte vi till Eskilstuna. Det var rätt mycket support där. Rätt så rolig match. Inte så mycket folk för övrigt. Starten på den här resan. Berätta lite om året, cupåret som har varit, som avslutas på söndag. Nej, men vi jublade när vi drog lotten Rynninge till exempel, för att om vi nu bara tänker hur det såg ut från början. Där alla andra fick åka långa resor och vi kände att vi kunde cykla till Gevallen liksom, och få en match som var nära. Så, och så förlorade vi den matchen trots att vi är rätt nu efter 45 sekunder typ. Så vi var ju, det var ett helt annat tänk inför Eskilstuna där, att vi visste att vi måste vara rätt så bra för att vinna de här matcherna. De satsade allting och vi fick en konstgräsmatch, vilket var helt okej. Okay. Satt ganska hårt in ändå. De hade inga stora målchanser, men det var ändå 1-0 länge. Så vi satte in Sobras och spelade handfri. DG tror jag var som var det, gjorde 2-0 då. Men att, det var liksom första steget över då. Och sen blir man nöjd med det, att vi kommer till den här gruppspelet då, som gör att man har fått tre bra matcher. Det vet man inte om man får tre bra matcher, för att man kan vara utslagen tidigt eller så vidare. Men man hoppas ju på tre bra matcher. Och började då mot Varberg hemma med 3-3. Som inte alls var till belåtenhet då. Men ändå att vi tog en poäng där var viktigt. Och sen så åker vi till Dalkurd borta och får ett, har ett lite annat upplägg, lite annat tänk. Och det handlar om att hitta ett sätt att vinna. Då vinner vi med 1-0. Mm. Och så vet vi att vi måste vinna mot Gävle hemma. Och så gör vi en jättebra match då, tycker jag. Så vinner med 2-1. Och då väntar man på lottningen. Och av alla lag då så får vi Malmö borta. Och det var väl många som hade gett upp då liksom, och sagt att det är omöjligt och så vidare. Men vi har en bra grupp, en bra tro på det vi ska göra. Att vi gör de sakerna, så får vi se vad som händer då. Vi åker dit och gör en 100% insats försvarsmässigt. Mm. Ta vara på den chansen vi hade i första halvlek. Vi kunde ha gjort ett eller två i andra, men som sagt, de hade några chanser också. Och vinner den matchen. Och får hemma match mot Elfsborg, som också är svår då. Men att vi är bra i den matchen, vi har bra försvarsspel och vinner den matchen med 2-0. Så att vi har gjort en bra cupresa kan man säga. Mm. Vad tar du med dig från den här cupresan? Vilka minnen är starkast? Är det Malmö borta eller? Nej, alltså... Kanske den. Det är väl nog den matchen jag är mest nöjd med, hur vi beter oss som lag. Det tycker jag speglade så som vi betedde oss som lag under hösten förra året, tycker jag. Att vi tog de här, som Alec alltid tjatar, de här 5 extra metrarna åt båda håll. Så där gjorde vi, där är jag fantastiskt nöjd med allihopa faktiskt. Mm. Något annat då inför söndagen som kommer bli extra viktigt? Vi har mött Blåvitt här hemma och förlorade då. Rätt så jämn match. Man kan vinna matcher på 5 sätt brukar vi säga då. Att man har ett bra etablerat försvar. Att man är bra på etablerat anfallsspel. Att man är bra på omställningar offensivt och defensivt. Och att man är bra på fasta. Mot Blåvitt här hemma så var vi bra på 4 punkter, men inte bra på omställningar, defensiva omställningar. Och det gjorde att vi förlorade den matchen. Och där har de sin absoluta styrka, Blåvitt. Så det blir en utmaning till på söndag nu att klara av när vi tappar boll, när de ställer om, att komma tillbaka på rätt sida och jobba hårt för att försvara dem och bromsa upp dem så fort som möjligt. Det räcker inte bara med den, men där måste vi vara bättre om vi ska ta nästa steg från den matchen som var hemma. Mm. Sen är det skillnad på gräs och konstgräs, och vi är hemma och de är hemma och fullsatt, och det är många andra parametrar som måste funka, men att den biten måste vi bli bättre på. Mm. Jörgen Lennartsson var ju tränade inget lag i fjol. Han var ju här några dagar. Kändes som att ni hade väldigt god relation så. Ja. Hur ser det? Ja, är ni goda vänner eller? Absolut. Mm. Jag har fått otroligt mycket stöttning av många svenska tränare för den här starten då. Att upp med huvud och köra, och vi vet vad du kan typ och så här. Så att det är otroligt kul att vi är så pass nära som vi är liksom. Mm. Det är klart att alla vill vinna mot oss såklart, men de vill gärna att det ska gå bra annars och så här typ. Mm. Och han är en av de absoluta nära vännerna så. Så att nej, men det är kul. Det är en bra kille. Och det är kul att det går bra för honom. Men förhoppningsvis så stoppar vi han från den här pokalen i alla fall. Mm. Taktiskt då, hur ska vi dras med Blåvitt? De är ju bra på omställningar. Det var ju det vi som Alex säger. Ja, alltså taktiskt har Alec och Axel och de har gjort en plan för hur vi ska spela och hur vi ska göra. Men där jag tror är det viktiga är att vi kör. Tror jag är det absolut viktiga. Att vi kör. Vi tar de här 5 extra meterna åt båda håll. Jag tror det är det som krävs för att vi ska
vinna den här matchen. Liksom. Att vi alla kör och gör det vi ska göra. Det vi gjorde förra hösten. Att man inte viker sig. Utan att man tar 5 extra meter hem. 5 extra meter offensivt. Så får man spela så länge man orkar. Så har vi nu, som Alex sa, folk tillbaka från skador. Sätt in en ny. Liksom. Det är där jag tror krävs faktiskt. Mm. Hur får ni fram spelglädjen då? Är det bara hårt jobb? Eller liksom? Nej, men det finns ju ingen. Jag vet att man det blir jävligt tråkigt när man säger att det är hårt jobb. Och det är så det är. Mm. Det finns ju inget annat. När det går tungt, vilket jag har gjort för varenda fotbollsspelare i hela världen, då är det hårt jobb som gäller. Och till slut så får du med dig den här med stötsen, så får bollen på näsan och in i mål. Liksom. Så, och det kan vara det som krävs för att det ska vara total omvändning. Liksom. Vi kollar förra året som hände oss på hösten. Vi egentligen en pissmatch mot Mjällby, och så gör vi 1-0, liksom, åker till Malmö, leder med att förlora, och så är vi med. Liksom. Mm. Och så är vi ostoppbara på något sätt. Och det är så det är. Liksom. Och här i början på Allsvenskan så gör vi fel åt andra hållet. Att vi inte gör det där jobbet som Alex säger att vi gör. Mm. Och då, nu är vi här. Mm. Så det är hårda jobbet som är nummer ett. Det är så det är. Känner du igen de här små detaljerna? Det är de stora penseldragarna som jag pratade om hela tiden. Det är inte det här finstilt att göra de fina konturerna på huset, utan det är liksom hela stora penseldrag som vi måste komma tillbaka till, som vi inte riktigt har varit vid av olika anledningar, men att vi ändå analyserar fram det och vet vad vi ska göra, så att vi är på rätt spår. Och där man glömmer lite här, de här 8 matcherna är ju långt ifrån vad vi hade hoppats eller trott eller någonting, men att det är 5 av dem vi spelar borta och 3 av vi spelar hemma. Och det är lätt att gapa och skrika att det är så dåligt allting och så vidare. Och det har inte varit bra. Men vi kan inte se bakåt, utan vi måste se framåt hela tiden. Och då betyder det att sådana här bara saker, att vi känner att vi har gjort 2 bra träningar, har jättestor betydelse för gruppen. Att gruppen känner att vi är på rätt spår och sådär. Och jag kan inte lura spelarna. De vet själva om de känner att vi är på rätt spår eller inte. Det spelar ingen roll vad jag säger, men jag försöker vara positiv hela tiden. Men de känner själva att det inte är tillräckligt bra. Så det är inte tillräckligt bra, utan de måste få de här känslorna att det, nu är det faktiskt bra och nu börjar vi gå åt rätt håll. Och jag tycker att det har sett bra ut de här 2 träningarna. Nu är det den här cupen och sen så efter det kommer en ny match. Men det är hela tiden viktigt att vi ser framåt och inte bakåt. Mm. Och slutar älta allting, utan vi ska bara framåt. Det är det som gäller. Mm. Det nu händer har ju blivit en paroll här. Ramsa från Kubanen också. Du pratade om att bli historisk i ena så här. Du är örebroare, du har ju bott här sjukt länge. Så att du är ju medveten om klubbens historia utan titlar. Liksom. Har det snackats något om det här i spelargruppen? Känner man att fan, vi kan bli historiska? Ja, jag försöker sprida det. För mig är det här extremt viktigt. För fan, det är, man kan säga mycket liksom. Alec är härifrån, jag är härifrån, Daja är härifrån, Hagge liksom. Kalle, Jacke. Vi blir odödliga här liksom. Får vi den här vinsten, det första i klubben liksom. Då kommer alltså, förstår du, ingen kommer någonsin kunna slå det. Alltså, vi äta liksom. Det ska vara helt, alltså, helt fantastiskt. Alltså. Är det här något du trycker på eller? Har du eller har gjort? Eller har det börjat? Det gäller liksom spara godbitarna också såklart när vi kommer närmare. Men där var det fokus på Allsvenskan fram till bara för några dagar sedan. Mm. Så det är otroligt viktigt att vi har rätt fokus i de sakerna vi ska göra. Men om man inte är laddad, om man inte förstår hur stor den här matchen är, då har vi ett jätteproblem, så kan man säga. Massa örebroare förstås. Det skulle kunna vara ännu fler, tycker du, liksom vanligt. Men, tycker jag också. Ja. Men de 1500 eller vad det blir, det kanske blir ännu fler som kommer ner. Vad vill ni skicka för passning till dem? Att först och främst grymt gjort av dem att ta sig ner dit. Fantastiskt att de stöttar oss på det sättet. Och enda jag kan lova från min sida att jag kommer ge 100. Mm. Det är där jag kan säga. Liksom. Om det ska jag göra det absolut bästa jag kan för att vi ska vinna den här matchen. Bra. Proffsigt sagt. Alec? Nej, men det är som alltid. Jag tycker att kubanerna har varit bra vart de har varit. Att de har orkat stått på liksom, fast det inte har sett bra ut i år. Och så här. De har varit grymma. Liksom. Och, de om några kan verkligen komma med kritik och vara liksom, ställa på för att de är så pass bra som åker runt hela tiden och släpper runt och kör på det här. Liksom. Så att de har jättestor respekt för Forumkungarna och de andra runt omkring orkar inte se knappt eller höra talas om, men att de här som åker man har jättestor respekt för. Och om det blir 1500, då är det bara 300 som inte åkt från semifinalen mot Elfsborg. Det är ju jätteimponerande. Vi kan ju säga det att det kommer finnas ståplats till borta sektionen att köpa på plats nere i Göteborg.
den är inte fylld och det är x antal hundra biljetter kvar där. Så tvekar du, sluta tveka. Det här är alltså, du hörde själva Nordin sa. Det är en stor match för hela klubben. Så ta bilen. Jag vet inte, det finns nog säkert lite bussbiljetter kvar mycket banorna också. Till sist då. Eller om inte ni vill tillägga något. Vad, tröjan, vad säger ni? Grymt snygg. Ja, grymt snygg faktiskt. Jag har till och med tryckt på nu inför. För att få lite sån Champions League-feeling. Liksom. Mm. Ja. Ja, det var grymt snygg faktiskt. Uh-huh. Vad gör du med din tröja om det går vägen imorgon? Eller på söndag? Vinner jag, då tar jag båda. Ta båda? Uh-huh. Då är ingen så här som du känner att shit, den här personen skulle jag vilja ge tröjan? Nej, inte. Nej. Jag kommer nog behålla båda. Så länge jag kan. Mm. Kommer vara någon som rycker i den kanske? Förmodligen. Men om vi vinner så springer jag bara rätt in. Så drar jag. Tack för att ni tog er tid. Ni åker ner till Göteborg imorgon lördag. Till sista, hur ser det ut inför? Vi äter frukost här och sen åker vi ner till Göteborg och käkar lunch. Och sen tränar vi på nyår, eller vi. En timme ungefär som vi brukar göra. Och sen så är det ganska fritt för spelarna inför söndagen där. Mm. Där vi spelar klockan 3. Och det är lite aktiviteter fram till till matchstart då. Och sen sen ska vi explodera förhoppningsvis. Inga skavanker i truppen. Allt känns jättebra just nu. Det är bra. Vi kan säga att ni som åker till Göteborg som inte åker med bussarna, klockan 12 är en stor uppladdning på Trädgården som ligger bara ett stenkast från Gamla Ullevi. Och dit kommer ju Axén och Axel för lite intervju innan matchen. Det blir även lite livemusik, det blir DJ och mat och grejer. Så att, ska ni på matchen, missa inte uppladdningen. Det kommer bli grymt. Bra, kör hårt nu. Så ses vi på söndag. Yes. Vi kör.